Eders majestäter, eders kungliga högheter, herr talman, excellenser, mina damer och herrar. Karl Johan valdes till tronföljare i ett land som hade upplevt otaliga krig. Och ändå är det nog inte många tronföljare som så starkt möts av förhoppningar om ett nytt krig. En framstående fältherre på Sveriges tron, det kunde leda till ett revanschkrig mot Ryssland. Men Karl Johan själv hade inga sådana planer. Det banbrytande mötet i Åbo 1812 mellan Karl Johan och Sara Alexander, det la grund till det som kallas 1812 års politik och som vi brukar se som inledning till den långa neutraliteten. Det öppnade också ett samgående på Skandinaviska halvön, och med kriget i Norge i augusti 1814 satte Karl Johan punkt för Sveriges sista krigståg. I ett tidigt brev gav han riktlinjer för sonen Oskars uppfostran, och hans egen erfarenhet, det talade för att krigskonsten nog ändå måste ägnas stor uppmärksamhet. Här har vi kung Oskar sittande tillsammans med yngre sonen, blivande Oskar den andre, hertigen av Östergötland, på flottans modernaste fartyg, ångkorvetten Thor. Oskars läggning tilltalades inte i högre grad av livet i fält, men till de närmast förtrogna hörde den i Åbo födde generalen Johan Levrén, och hans åsikter om grannen i öster kom att delas av den unge Oskar. Den besvärliga frågan om Schleswig, det ledde till krig mellan Danmark och Preussen 1848, och hos Oskar förenades realpolitiska hänsyn med känslor för nordisk samhörighet. En svensk-norsk hjälpkår anlände till Danmark, men förhandlingarna ledde ganska snart till en uppgörelse. Så bröt Krimkriget ut mellan England och Frankrike å ena sidan och Ryssland å den andra. Nu kunde Oskar spela en roll politiskt och militärt. Den brittisk-franska flottan fick en bas i Furusund, och till Stockholm anlände den kände franske generalen Conrobert, och han hyllades som en hjälte. När Conrobert strax efter återvände hem till Paris, då kunde han föra med sig en av kung Oskar upprättad fälttågsplan som syftade till återerövring av Finland. Men viljan att engagera sig, den var svag på svensk sida, och när kriget inom kort slutade tonade också aktivismen ned. Det var inte heller som krigshjälte Oskar blev hyllad efter sin bortgång, utan som den fredscelle. Sverige hade ju nu under hans regeringstid fått uppleva en oavbruten fredsperiod. De nationella stämningarna i Sverige i mitten av 1800-talet gjorde det lätt att i kronprinsen Karl se en efterföljare till hans namn, den store krigarkungen. Och i Uppsala sjöng studenterna Tegnérs dikt Kung Karl den unge hjälte med en tydlig syftning på kronprinsen. Den nye kungen Karl XV, han var ju som gjord för att stå i spetsen för truppfärg som norsk general. Han förde sig raskt och ståtligt, hans röst var djup och genomträngande. Men det som imponerade mest, det var nog hans intresse för livet i fält. Han författade ett antal broschyrer om vapenövningar. Han bemödade sig om att inhämta kunskaper i utlandet. Och de första befattningarna som militärattachéer, de placerades nu i Paris, i Wien och i Sankt Petersburg. Karl XV:s stora möjlighet att spela en utrikespolitisk roll, det kom i samband med den dansk-preussiska krisen 1864. Skandinavismen hade nått stora höjder, och Karl verkade för stöd åt Danmark och sin gode vän Fredrik den VII. Hans ambition, det var att under folkets bifall förstås rycka in i Danmark och i spetsen för en skandinavisk armé slå tillbaka de tyska angriparna. Men något politiskt stöd fick han som bekant aldrig i hemlandet, och Danmark kom att stå ensam. Karls bror Oskar, Oskar den andre, han hade som ung prins fått huvuddelen av sin militära fostran av den framstående norske sjöofficeren Hafner. Hans håg stod till flottan, och han talade varmt för en styrka av stora sjögående fartyg mot de som förespråkade en skärgårdsflotta.
I sitt författarskap rörde han sig, som vi redan hört, med inlevelse i flottans värld. I diktverket Ur svenska flottans minnen, som innehåller dikten Östersjön med den kända inledningsstrofen Du blånande hav som mångt tusen år emot Skandiens klippor har slagit, där besjöng han framstående sjöhjältar som Claes Horn och Claes Uggla. Han var starkt engagerad i arbetet för att ersätta indelningsverket med värnplikt. Det var ett av tidens stora politiska avgöranden och han fick uppleva frågans lösning 1901. Men vid den här tiden var det unionsfrågan som stod i centrum. Kronprins Gustavs roll vid den åldrande kung Oscars sida blev betydelsefull. Gustavs egen inställning till unionsfrågan, den ändrades drastiskt under de här åren. På 1890-talet hade han inte varit främmande för att lösa tvisten med vapenmakt. Men när svenska flottan 1905 låg på västkusten i beredskap mot Norge, då hade Gustav ändrat uppfattning. I Kristiania på våren det året hade han talat med norske statsministern Mikkelsen och förstått att en fortsatt union var otänkbar. Då Stortinget i juni 1905 bröt unionen befann sig Gustav på besök i Berlin. Sonderingar där, liksom senare i London, stärkte hans uppfattning. Man borde så snabbt som möjligt upplösa unionen. Visserligen kom han då i motsatsställning till en något hårdare hållning som riksdagen och den Lundebergska samlingsregeringen intog. Men i förhandlingarnas slutskede ställde han sig helt bakom regeringspolitik och den ledde ju också till unionens upplösning. Inledningen av Gustav V:s regeringstid präglades starkt av parlamentarismens framträngande. Den liberala regeringen under Karl Staaff strävade efter att foga in de viktiga besluten rörande försvaret i det parlamentariska arbetet. En reaktion mot den politiken kom med borgårdskrisen 1914, då kungen svarade upp mot bondetågets fosterländska sinnelag och använde begrepp som min armé och min flotta. Följden blev regeringskris, ministären Staaff ersattes av ministären Hammarskjöld och en upprustning inleddes samtidigt som första världskriget bröt ut. Så kom det andra världskriget. När Sovjetunionen angrep Finland i november 1939 var känslan för det finska folket starkt. Till skillnad mot 1864 bröt nu Sverige med den traditionella linjen, förklarade sig inte längre neutral utan intog officiellt ställning som icke-krigförande. Genom det kunde en tredjedel av svenska flygvapnet och stora mängder krigsmateriel föras över till Finland. En frivillig styrka bildades. Kungahusets och det svenska folkets engagemang det var starkt. Och det var sannolikt bara ställningen som rikets arvfurste som fick prins Gustav Adolf att avstå från en egen personlig insats i vinterkriget. Krigsåren medförde i utrikespolitiken en maktförskjutning från riksdag till regering. Det påverkade också kungens roll eftersom han var ordförande i utrikesnämnden och formell beslutsfattare i konseljen. Och gentemot särskilt totalitära makter kunde ju monarkens röst bära tyngd. Gustav V gjorde under krigsåren flera uttalanden, normalt i större, någon gång dock i mindre samråd med statsminister Per Albin Hansson. I juni 1941 utlöstes det tyska anfallet mot Sovjetunionen. När tyska regeringen begärde att få föra Engelbrektdivisionen genom Sverige till Finland utbröt det som har kommit att bli en av vår samtidshistorias största knäckfrågor. Intresset har riktats mot mötet mellan kungen samt Per Albin Hansson och utrikesminister Günther här på Stockholms slott midsommardagens morgon. Det vi vet är att statsråden orienterade kung Gustav om de tyska kraven, att kungen med hänsyn till krigsrisk och till Finland förordade ett bifall till transiteringen och att han betonade sitt ställningstagande på ett särskilt sätt. Men hur föll orden? Någon omedelbar uppteckning det har vi inte. Men det regeringen fick veta av statsministern var att kungen hade förordat bifall,
att han skulle vara beredd att ta konsekvenserna av ett avslag. Per Albin la till det sin egen personliga tolkning. Kungen skulle ha förklarat sig beredd att abdikera i händelse av ett avslag. Läget i samlingsregeringen, det var ju oklart nu. Per Albin och Günther var för ett tillmötesgående, liksom de borgerliga regeringskollegorna. Men tunga socialdemokratiska statsråd var emot. Ändå lyckades Per Albin Hansson få med sig både regering och riksdag på ett bifall. Det råder ingen tvekan om att kungens uttalande i statsministerns tolkning hade gjort ett starkt, kanske avgörande intryck. Ingen ville i det svåra läget ha en kris av det slag som en abdikation skulle ha inneburit. Efter kriget har diskussionen om förloppet varit livlig, men forskningens ståndpunkt är nu tämligen klar och enhetlig. Per Albin hade, för att få stöd för sin ståndpunkt, gjort en skärpt tolkning av kungens uttalande. Under de här åren då blev också Sverige ett folk i uniform. Flera representanter för kungahuset tjänstgjorde på viktiga poster i försvaret. Prins Bertil, han var inte bara chef för motortorpedbåt. Hans roll som marinattaché i London, det var ju också en politisk markering. Men den som i modern tid haft en mest gedigen militär utbildning, det är prins Gustav Adolf, Sveriges arvfurste, här tillsammans med överbefälhavaren Thörnell. Han gick igenom krigshögskola och tjänstgjorde både på trupp och i högre staber. Han var djupt engagerad i Finlands öde, deltog i studieresor till finska fronten och 1942 överlämnade han till marskalk Mannerheim på kungens vägnar det ovanliga riddartecknet till svärdsordens stora kors av första klassen. Utmärkelsen har inte delats ut sedan dess. Inom försvarsstaben blev han chef för arméavdelningen. Det var han som gjorde utkastet till en order av motstånd i alla lägen som kom hösten 1942 och mynnade ut i orden: varje meddelande att motståndet ska uppges är falskt. Han ledde arbetet på skriften Om kriget kommer som delades ut till alla hushåll första gången 1943, publicerades i nya upplagor gång på gång ända till 1987 och nu detta år 2018 åter ska börja delas ut till Sveriges befolkning. Innehållet är välbekant för alla som minns gamla tiders telefonkataloger. De båda världskrigen de följdes av det kalla kriget. Terrorbalansen försvårade möjligheterna till en aktiv utrikespolitik i närområdet men medförde satsning på civil beredskap med organisation och skyddsrum och lagring av allehanda förnödenheter. Och en militär beredskap med en armé som kunde mobilisera 700-800 000 man och ett flygvapen som en tid räknades till det femte i världen. Ett pågående forskningsprojekt har visat hur satsningarna gripit genom hela samhället och hur de har genomförts i det stora hela i samförstånd mellan samhällskrafterna. Det var en insats utan motstycke i landet sedan stormaktstiden. Ja, så upphörde det kalla kriget plötsligt och följdes av en avspänning som såg ut att vara för all överskådlig framtid. Försvaret av det egna territoriet stod inte längre i blickpunkten utan ambitionen blev att försvara Sverige i det avlägsna utlandet. Här kombinerades humanitära insatser med viljan att vara solidarisk i utrikespolitiken och att upprätthålla en liten men professionell krigsmakt. Följden blev att svensk trupp kom att uppträda i strid i andra världsdelar som här i Afghanistan. När nu pendeln börjar svänga tillbaka och inriktningen i första hand åter är försvaret av riket, då ser vi ett tecken för försvarets beroende av utrikespolitiken. Här symboliserad av utrikesnämnden som i snart 100 år har fungerat som ett samrådsorgan mellan riksdag och regering. Eller för att använda den gamle Clausewitz bekanta uttryck om kriget som en fortsättning av politiken med andra medel. Och det är också den tradition som vi känt i vårt land under de senaste 200 åren med en försvarsansträngning som varit beroende av de allmänna politiska målen.